Hola, Felicia Bergsmör, välkomna tillbaka till en ny Visste du att? Och självklart har jag hittat den här faktan på internet och kan inte garantera vad som är sant och vad som inte är sant. Och det kommer säkert dyka upp lite faktan ibland som vi kanske känner igen. Nu kör vi. Någonting som antagligen redan visste är att hundarna utvecklades. Va? Nej. Hundar från början var alltså vargar som sedan utvecklades till våra kära söta små hundar. Jättecreepy egentligen. Skitsamma, eller inte creepy, you get what I mean. Det jag tänkte komma till, gud min hals, det jag tänkte komma till är att det här hände för cirkus 27 000 år sedan. För att den är för 27 000 år sedan så skedde den här utvecklingen. Och jag tycker det är ganska häftigt, alltså hur kommer det här sig egentligen? Vi har ju vargar också idag. Gör mitt allt en hostattack. På grund av stress kan man alltså förlora 10 gånger mer hår per dag. Måste hämta andan, be right back. Visste ni att både Twitter, YouTube, Facebook och Skype är olagligt i Kina? Huh? Jag vet inte varför, men what the fuck, hur överlever man utan de sociala medierna? Okej, Facebook kan man skita i fullständigt, men allt annat. I will not ever, ever, ever flytta till Kina. Visste ni att ett av de absolut mest sjukande länderna heter det? Eller, va? Ett av de mest sjukaste länderna som finns är Nordkorea. För er som inte kan så mycket om Nordkorea och så vidare, sök på det, it's crazy. Men det landet är så konstigt. Alltså om vi säger så här, de vet inte ens vem Justin Bieber är, de vet inte vem Beyoncé är, de vet inte ens vem Barack Obama är. Alltså förstår ni, de här människorna som alla i hela världen vet om. Nordkorea, alltså borde, de har ingen aning om det, för de har inte ens tillgång till internet. Vill ni att jag ska en video som kretsar kring det extremt sjuka landet? Alltså, ni kommer svimma. Jag gjorde nästan det när jag läste mer om det. It's crazy. Så gilla den här videon och berätta om jag ska göra en video. Visste ni att i San Francisco så ger staten hemlösa människor pengar för att ta hand om hemlösa valpar? Alltså det är hur jävla gulligt som helst. Jag hoppas att pengarna också går till de som hjälper till. Men i alla fall, hur gulligt som helst. Så jag tänker så här, hemlös människa som också då får sällskap, som då på något sätt, alltså jag vet inte, men gå ifrån att inte ha någonting till en hund som du faktiskt får ansvar att ta hand om. Kanske får den på rätt väg i livet, jag vet inte, jag tycker det är jättegulligt i alla fall. Visste ni att parfymer härstammar ifrån Egypten, precis som sminket gjorde? Men parfym användes inte då endast som, ni vet, okej, nu luktar jag lite bajs. Bajs, gud vad hemskt om man luktar det. Men nu luktar jag lite illa, nu kanske jag ska spraya med parfym. Utan jo, var man förkyld då, ta en sup av parfym. För det var i princip det man gjorde. För att det användes även som medicin. Jättekonstigt, drick aldrig er parfym. Visste ni att när två gråvalar har sex, ja, sådana djur har också sex, då kommer alltså en tredje val, hajval, va? Handval, man ska säga, och hjälper till. För de här stora valar, gråvalar, de är så stora så att de behöver alltså hjälp. Så den liksom agerar, typ stöttar pinnen så att de ska kunna göra sitt. Och ja, skitsamma, gulligt att de hjälpa till. Men jag hade nog inte velat haft den hjälpen om jag var val. Man bara, hej, här håller jag i dig så länge, gör ditt. Jag lovar, jag ska blunda, jag blundar. Fortsätt ni. Och vet ni vad, vi har levt i en lögn i hela våra liv. Regnbågarna är fake. Det finns inget som är en regnbåge. Vet ni varför? Jo, har ni någon gång åkt ett flygplan och så har det regnat och så har ni sett en regnbåge? Nej, ni har antagligen sett en regncirkel. Varför? Jo, för att regnbågen är egentligen rund. Men anledningen till att vi bara ser det som en halvcirkel när vi står nere på marken är på grund av regnet. Jättekonstigt, så det är därför alltså regnbågen inte har ett slut. För det är endast en cirkel. Alltså hörni, vilken, alltså what the fuck, sånt moment var det för mig. Mitt liv är en lögn. Visste ni att ordet pizza är över 1000 år gammalt? Första gången det användes var i en latinsk text år 907. Fan, man varit lite sugen på pizza, vart inte ni det? Det är inte ofta det händer, men pizza. Alltså visste ni att år 2007 så anklagade landet Iran 14 stycken, vänta, take a moment, de anklagade 14 stycken ekorrar för att vara spioner, för att de höll sig vid gränsen mellan Iran och vad det nu var för land. De alltså anklagade ekorrarna för att ha specialutrustning, bla bla bla, för att försöka ta reda så mycket som möjligt. Alltså, let me take a moment, att det är det sjukaste jag hört. Gilla den här videon om ni vill ha fler sån här, och glöm inte att jag älskar er, så ses vi i nästa. Bye!